little darling. Oh, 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 little darling. Oh, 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 well. How are you? My lover. I was wrong to try to love you. Baku, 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 but no, oh, well. That my lover was just for you. My darling, I need you to call my own and never do wrong. To hold in mind your little hand, I'll know too soon that all is so grand. Please hold my hand. My dear, I was wrong to try to love up to. That my lover was just for you. Just a couple more, maybe.
600 stycken som har röstat. Så att jag skulle kunna gissa att det är 50-100-tal till som har bara och sett alla modeller. 13 stycken utställare har vi haft faktiskt. Och stegen den var ganska solklar faktiskt. Många fina bilar fanns där och jag ska börja med att säga det att den vackraste av de alla, det blev Dragsten i Sode med bilar. Och Dragsten med mig. Utan Persson, Umeå. Första. En utav alla.